midsommarafton, årets viktigaste väderdag skulle man kunna kalla det. Och det alla undrar över är ju, blir det några droppar över sillunchen? Vår meteorolog Lasse Rydqvist, du kanske kan reda ut det? Ja, absolut. Jag tror några kommer få lite droppar på sig under sillunchen i alla fall. En som inte ser ut att få det, som skickade in den här fantastisk vackra bilden, det var ju Birgitta då, ute i Roslagens skärgård här på Blidö i Uppland. Hon vaknade upp till en strålande morgon, får man säga. Underbart, ser ut som ett vykort, ja. Ja, precis, nästan. Och det är inte bara hon som gör det faktiskt, det är på flera håll i landet som man vaknar upp ändå till en ganska solig morgon. För en liten stund sen såg det ut så här, och de norra delarna av Svealand och även södra mellersta Norrland så är det ju rätt soligt väder nu inledningsvis. Lite mer moln är det längst i söder och allra längst upp i nordostligaste delen av landet då. Men än så länge uppehållsväder då, i alla fall. Och hur blir det framåt lunch sen då? Ja, sen har vi ju ett frontband som närmar sig ut från Norge. Och någonstans till lunchtid eller här klockan 2 på eftermiddagen så ser vi att just i de sydvästra delarna, ja, där kommer det dra in lite regn nu under eftermiddagen. Och då kanske man får bära in sig lunchen då, om man befinner sig där. Men längre österut, Östersjölandskapen och så vidare norrut här över Norrland på flera håll så visar sig solen fortsatt då. Och framåt dagen då kommer det ju bli grillning och sådär på kvällen kanske. Vad händer då? Ja, det här frontbandet det kommer ju leta sig vidare österut då, så att någonstans kring kvällen här klockan 8 någonstans kanske fortsatt grillarna är igång liksom. Då har vi det här regnbandet från Blekinge, Småland vidare upp mot Värmland. Kanske de sydvästra delarna av Norrland där också kommer det falla en del regn. Jag tror närmast västkusten här kan det börja spricka upp och bli lite uppehållsväder till kvällen sen. Och även allra längst österut här så är det nog fortsatt uppehåll under den tidiga kvällen i alla fall. Och rätt goda chanser till sol har vi också längre norrut här från Västerbotten någonstans upp mot Lapplandsfjällen till. Helt okej ändå. Vilka får det bäst? Ja, det är en bra fråga. Jag tror faktiskt att man kan få det här från den bilden som vi såg, alltså just Roslagens skärgård där någonstans, då kan man nog ha lite sol kvar här också. Och möjligen också här upp mot Västerbotten till, skulle jag tippa på. Underbart, då får vi hoppas att alla får en glad midsommar helt enkelt och kan äta sillen i lite sol.